Hur länge har du hållit på med konst och så här? Hela livet, egentligen. men först när jag blev pensionär som jag liksom... Jag blev pensionär ganska tidigt. Jag jobbade på Timberjack. Och vi stängde ju 2003. Och då var jag 58 år. Okej. Okay. De tyckte jag skulle flytta till Kanada och jobba där. Mm. Eller Joensö. Och det ville inte jag. Utan jag stannade kvar och pensionerade mig istället. Mm. Så efter det har det blivit på heltid. Mm. Du håller ju på väldigt mycket med skulpturer. Ja. Just det är ju ditt. Ja, jag gör ingenting annat. Jag har skulpturer i stål. Att det är tredimensionellt för det första. Och att och man får liksom jobba med sina händer på ett annat sätt. Va? Och jag har ju jobbat inom industrin och sett mycket stål och gjort mycket konstruktioner. Och det är väl därifrån jag har det kanske. Och sen är det väl det att jag, det är mitt uttryck, mitt kreativa uttryck. Som gör att det blev min nisch. Det finns ju många som håller på med det här. Fast kanske inte bekanta så i Sverige. Men det finns ju utomlands finns det många som har pysslat med det här. De stora gossarna. Som är lite inspirerande också då. Mm. Hur började så här med din första skulptur? Eller när du tog det första... Jo, men det kan jag berätta, för det gjorde var så att jag gick i våra verkstäder och hittade en stålbit som man hade skurit ur en del saker, en del rundar grejer, rondeller som man skulle ha till någon annan tillverkning. Och skalet efter den där blev ganska roligt, tyckte jag, och såg väldigt formbart ut. Så den tog jag hem och så fortsatte jag på den och liksom... tyckte att det blev ganska roligt och så den har jag i min trädgård faktiskt. Mm. Det var nog ganska ursprunget till det. Så att, och sen har jag byggt på, jag har gått mycket i verkstäder och tittat och sett många plåtbitar som har varit intressanta och som jag har legat i skrotbingen och vi har tillverkat fel och det har jag tagit med mig hem. Är det samma som du sa förut, är det liksom att du hittar skrot som du gör något annat av eller? Nej, men jag gör skisser ibland också. Ja. Jag gör skisser utgår ifrån det då. Mm. Och sen så jag börjar att göra efter skissen och sen så visar det sig när det är färdigt så blev det inte som skissen. Som skissen var ifrån början utan det blev något annat. Men jag utgår ibland från en skiss. Det är en idé jag får att jag vill göra något sånt. Mm. Lyssnar mycket på musik. Och får inspiration åt det. Så många av titlarna på de här plåtbitarna är ju musik. Så att det är mycket ursprung åt det också. Men som sagt, efter det jag blev pensionär så har jag ju tid på ett annat sätt. Vad jag råder mig själv. Du kanske har sett i min trädgård hemma på, om du går Strandvägen så har jag ju mycket stora skulpturer ute. Och sen så var det väl för mitt eget höga nöjes skull som jag höll på egentligen. Och sen så började de och liksom dra i mig och tyckte att jag skulle ställa ut. Och till slut gjorde jag det med visst motstånd faktiskt. Men så nu har jag haft en hel del separatutställningar. Och har varit med på många samlingsutställningar också. Och varit med på höstsalongen och... på Värmlands museum, på Racksta museet och det är inspirerande. Mm. Så jag är medlem i Värmlands konstnärsförbund så och det berikar också. Mm. Så det är verkligen något väldigt personligt som du har för dig själv nästan tills du började ställa ut det. Ja. Jo, så var det. Men det är väl en självkritik man har liksom. Att man är lite sådär att det är väl ingenting, det är det mest för mig själv. Va? Och det var det i början och det är det fortfarande. Alltså det är en lisa för själen. Och få utlopp för den kreativitet man har. Mm. Så tycker jag nog att det har gett mig mycket. Mm. Du får filma det som finns här. Jag tycker det är roligt med lokalen här också. För det hör ju ihop med järnet och... stålet och
Och sen att få visa de här stora hytterna som jag har på målningen tycker jag också passar bra idag. Mm. Och det har faktiskt varit ganska mycket folk att titta. Det är väldigt passande som du säger, liksom, att du har, att vi är här inne i stora masugnen där järnet har, hur säger man, producerats och ja. Tappats och sån här, liksom. Hur ställer du dig till en sån här stor och gammal klassisk industri? Ja, men det är ursprunget till vår industri. Det är ju helt och hållet vaggan till vårt välstånd egentligen, med stålet och alltihop. En månghundraårig tradition startades ju med att göra järn. Och det är ju fantastiskt. Man behöver bara titta i den här byggnaden här, så är det ju ett konstverk bara det. Både invändigt och utvändigt. Och det är väl det som finns på bilderna här av de olika filistastkonstnärerna som har målat Storbrohyttan. Har du något nytt på gång med Sära? Eller utställningar menar du? Ja. Jag är med på en utställning i Engelsberg. En skulpturpark där, där jag har tre stycken stora grejer med. Den ena är väl 4 meter hög, 3,5-4 meter hög. Och sen är det en fågel. Och så har jag en till grej med där. Och det är lite unikt faktiskt. Det är 12 konstnärer som ställer ut där i Engelsberg. Så det har jag på gång. Och så blir det hösten och då blir det höstsalongen och det blir lite sånt där. Så jag håller på dagligen egentligen och skapar. Ja, jag får fortsätta. Önska lycka till och hoppas det går bra. Tack.